Var tionde minut dör en kvinna i världen i havandeskapsförgiftning och varje år insjuknar 5000 svenska kvinnor. Men nu har ett forskarteam i Lund kommit ett stort steg närmare ett botemedel. För 10 år sedan gjorde Stefan Hansson och hans forskarteam en omvälvande upptäckt. De såg att giftiga komponenter från proteinet hemoglobin från fostrets blodkroppar läckte ut i mammans blodkärl och fick vävnaden i mammans organ att förstöras, ungefär som ett rostangrepp. Samtidigt gjorde kollegan Bo Åkerström en annan upptäckt i labbet på andra sidan korridoren. Ett protein utvunnet ur urin från njursjuka patienter. Forskarna bestämde sig för att slå ihop sina upptäckter och det visade sig fungera. Proteinet från Bo Åkerströms forskning fångade upp det skadliga hemoglobinet och reparerade den sönderrostade vävnaden i mammans kropp. Nästa år inleds tester på människor och om 10 år är förhoppningen att läkemedlet ska finnas på marknaden.